Det är lite uppvärmningsaction här. Det är Alexander som springer. Sen är det löpskolning tillbaka. Jossan ska göra någonting i stil med skipping är det väl här, ja. Det var Alexander bakom. Där har vi Sven. Dyker upp i bild. Lite längre. Här kommer Caroline. Hoppar som värsta kängurun. Och så drar hon på hela vägen in här. Jobba hela vägen nu, Caroline! Bra, Sven. Titta framåt, inte neråt. Bra! Mycket bättre nu. Härligt! Bra! Och så försöker undvika att trava. Bra, Sofia. Och så jobbar nu. Och så jobbar du ut hela vägen ända upp till gula. Kom igen. Härligt. Bra, Filip. Bra, Maja. Jobba hela vägen nu. Och så bra frekvens, Anna-Lisa. Jättebra. Kom igen nu. Och så ordentliga hälkick nu. Det är bra. Benet i lod. Höger ben är bättre än vänster. Av någon anledning. Jag vet inte varför. Bra, Otto. Kör nu hela vägen.